Många av de som jag träffade när jag var ute och cyklade förra året berättade att kunskapen är väldigt varierande hos kommunerna. Det gör man faktiskt lite provocerad. Nu har jag varit ute och praktiserat en vecka på ett LSS-boende, inspirerat av Botkyrka kommun. Och jag måste säga att det är något av det mest lärorika jag har gjort på väldigt, väldigt länge. Och det är då det slår mig. Alla ansvariga politiker borde göra detta för att förbättra förståelse för de beslut man tar. Så därför så kommer vi gå ut med en fräck utmaning till alla ansvariga LSS-politiker runt om i kommunerna. Gå ut och praktisera på LSS-boenden i en vecka. Vi tror att det kommer ge djupare förståelse, bättre prioriteringar och effektivare arbete. Vi har redan 4 stycken kommuner som har antagit den här utmaningen. Det är Malmö, Västerås, Hudiksvall och Gävle. Till alla andra kommuner så kommer det gå ut ett rosa kuvert med den här utmaningen. Och målet är så naturligtvis att så många som möjligt kommer anta den. För mer information så kan du gå in på funktionshinderbanan.se/utmaningen. Och är du en ansvarig LSS-politiker så går du in och anmäler dig nu. Här händer saker hela tiden. Vi har precis fått höra att Örebro kommun är med också. Sen har vi 5 kommuner. Vem blir den 6?